så är det slut. Först ut Jendrichak. Ett mål i matchen, nu går han fram mot Edling. Stannar han upp, kommer ganska nära. Dragning, väl? Säkerheten själv, Mattias Jendrichak. Kylig fick Edling åt ett håll och så sätter han dit. Patrik Norgren gjorde mål på straff med 54 kvar. Nu kommer Zorro och mål. Åsikterna är många kring Zorro straffa, men... långsamt fram, ett par dragningar. Åh, räddning Edling! Edling, första målvakt att rädda i straffläggningen och hastigt och lustigt har det svängt över så att det... Wahlgren med lite fart fram. Och så rundar han... Och räddning Blom! Bra räddning Blom också! Först Edling med fin räddning och nu läggas av Oskar Zett. Mot Edling. Släppt in en, räddat en. Vad händer mot Zett? Kommer nära, dribblar, skjuter mål! Ah, säker han är där sett. Han hade nog plan för att hålla Helsingborg kvar i den här straffläggningen. Annars åker Linköping hem med 2 poäng. Kommer han nära Malmström också. Skjuter mål! Ah, de vägrar skilja sig åt lagen här. Malmström sätter dit den där och då är det väl så att vi får börja om igen. Han får sen börja om igen när tre har lagt. Jendrichak här. Gjorde mål senast. Nu mot Edling igen. Två landslagsspelare, en för Tjeckien, en för Helsingborg. Vem går, eller en för Sverige, vem går vinnande ur den här? Ja, det är mål igen från Jendrichak. Vilket ansvar han tar här, kapten Jendrichak. Sätter dit sin andra. Ja, Edling där. Sätter dit den. Malmström. Återigen i läge där han måste göra mål för att hålla Helsingborg kvar. Mot Blom. Ja, då skjuter han i stolpen och Linköping vinner. 2 poäng med sig härifrån. Och Linköping kan jubla runt målvakten Blom.